Varsågod. Ja, och på kvällen så dukar vi fram till skidåkarkvällslunch. Nej, vänta. Måste vi tänka. Och när det blir kväll. Ja. Och när det blir kväll, då dukar vi fram till skidåkarlunch. Får vi äta lite gott. Men när det blir kväll så blir det ju middag. Äter vi gemensam skidåkarmiddag. Mm. Varsågod. Håll i hamburgaren. Och när det blir kväll, du vet. Fem. Vänta, jag måste bara tänka. När det blir kväll, nej. Och på kvällen äter vi tillsammans. Mm. Lördag och söndag kväll äter vi tillsammans en skidåkarmiddag. På kvällen, till kvällen? Nej. Ja, någonting. Ja. Till kvällen så kommer vi äta gemensam skidåkarlunch, både på lördag och söndag. Måste ha lite mer så att det inte bara blir när vi klipper in. Bara säg, varsågod. Jag måste bara tänka, jag vill bara komma på. Till kvällen, nej men. På lördag och söndag kommer vi köra gemensam skidåkarlunch. Nej. Håll i början med bägge händerna. Varsågod. Inte, ta en tugga ur hamburgaren och så tittar ni i kameran och sen börja ta en liten tugga bara. Varsågod. Ta bara en fejktugga och sen börjar jag prata. Det är en tag. Ta en fejktugga. Lördag söndag så äter vi. Varsågod. Men ska vi kalla för... jag tänker mig bara, det blir så dumt så här, vad ska vi säga, skidåkare. Lunch låter ju trevligt, säg skidåkare, men skidåkare. Äter vi gemensam middag på kvällen, både lördag? Ja. På lördag och söndag äter vi gemensam middag. Håll hamburgare med bägge händerna. Fake tugga och så kör vi. Nej, du måste tugga ett par gånger med. Nej, det är jobbigt nu. Jag bara tänker på, det blir så obekvämt att säga, vi ska äta gemensam kvällsmått, säger jag väl, eller? Ja, men säg det då. Eller middag. Middag kan man ju säga. Varsågod. På lördag och söndag. Håll hamburgare med bäcken. Varsågod. Jag vet inte om morgonen nu. På lördag och söndag kommer vi äta gemensam kvällsmat. Det vill säga i värdshuset eller vart det nu blir. Det blir inte bra det heller. Jo, det är jag nu. Okej, sen tar vi igen. Nu har du hamburgare kvar. Men jag är hungrig. Ja, men ta det lugnt. Du äter inte fejk. Okej, titta nu. Kolla, ljuset är inne jättebra. Nu tar vi. Ja, men jag vill bara... Vi kommer äta gemensam... Ja, med bägge händerna. Vi kommer äta gemensam kvällsmat. Både lördag och söndag. Ja. Och det blir trevligt. Gud. Och så tar du, avslutar du med en klunk dricka. Avslutar med klunk dricka. Nu ser jag så här. Jag ska inte ha det här. Oj. Varsågod. På lördag och söndag kommer vi äta gemensam kvällsmat. Någonstans. Nej, men fan, det blir så tokigt. Man ska inte svära. Vad gott det kommer bli. Vi ska äta gemensam kvällsmat.